Så där. Då har en cykelhandlare som köper in cyklar för 2400 kronor. Han vill sätta priset så att han gör en vinst på 20% om han ger kunderna 10% i rabatt. Vilket pris ska han sätta? Den här uppgiften tänkte jag lösa på två stycken sätt. Ett sätt som kanske är lite enklare men som bara löser den här uppgiften för de här cyklarna och ett sätt som är lite smartare. Som gör att man väldigt enkelt kan räkna fram priset på vilken vara som helst som man vill ha en vinst på 20% om man ger då kunderna 10% rabatt. Så att jag räknar ut en, en förändringsfaktor då, som man kan använda på inköpspriset för att ge det här priset han ska sätta på eh, prislappen. Men vi börjar med det kanske lite enklare sättet. och Då ser jag här då att man har en cykel som kostar 2400 kronor. Om man vill göra en vinst på 20 så tar jag då 2400 kronor och multiplicerar med en förändringsfaktor som motsvarar en ökning på 20 alltså 1,2. och då får, jag följande. då får jag 2400 multiplicerat med 1,2. Och då får jag 2880 kronor. Det är det här priset som han vill sälja cykeln för. Det här är försäljnings... försäljningspriset. Sådär. Och nu är det så här att det är inte det priset som ska stå på prislappen. Utan det ska ju vara ett högre belopp på prislappen. Så att om man ger 10% rabatt så ska det bli det här priset 2880 kronor. Så jag gör då ett antagande. Jag säger Antag. Priset på prislappen är X Kronor. Då tar jag då priset på prislappen och så ska jag multiplicera med en förändringsfaktor som motsvarar en rabatt på 10%. Det är alltså förändringsfaktorn 0,9. Och Det här då ska bli det här försäljningspriset 2880 kronor. Och Så delar jag båda sidorna med 0,9. Så får jag att x är lika med 2880 kronor delat med 0,90. 2880 delat med 0,90. Det är 3200 kronor. Så svar. Eh, vad ska vi göra? Priset. Han ska sätta. Är. 3200 kronor. Sådär. Det lite smartare sättet kanske det är att titta på vad har jag för förändringsfaktor som ger det här priset som jag ska sätta på, på prislappen. Och då säger jag så här. Antag att den här den här förändringsfaktorn som gör att jag får den här prislappen. Att den är X. Förändringsfaktorn. Som ger priset på prislappen. Är x. Så jag tar då x och så multiplicerar jag det med en förändringsfaktor som är en minskning med 10%, alltså 0,90. Då ska det här då bli förändringsfaktorn som motsvarar en ökning med 20%, alltså 1,20. Och Sedan så tar jag och delar med 0,90 i båda fallen. Så där. Så får jag att x är lika med eh, 1,20 genom 0,90. Det här är detsamma som fyra tredjedelar. 1,2 delat med 0,9. Det är detsamma som fyra tredjedelar. Jag låter den här förändringsfaktorn stå i bråkform. för skulle jag... Eh, Förenkla här på något sätt så ändrar jag ju faktiskt värdet på den här förändringsfaktorn. och Då blir det ju inte exakt 10 vinst. Då. Eller förlåt, 20% vinst. om man gör på det här sättet. Så nu om jag ska titta vilket pris som man ska ha på cykeln då på prislappen så tar jag 2400 kronor och multiplicerar med den här förändringsfaktorn då, 4 tredjedelar. Och då får jag också 3200 Kronor. Fördelen med den här metoden det är ju det att jag kan ta vilken vara som helst som jag köper in till något pris och multiplicera det inköpspriset med 4 tredjedelar. Då kommer jag att få ett pris som jag kan sätta på prisrappen. Så att om jag ger 10% rabatt så kommer jag att ha en vinst på 20%. Så den här underlättar ju mycket om jag ska göra det här på många produkter. Men ska jag bara göra det på en produkt så kanske den här är den enklaste.